Överbefälhavaren generalsverk Göransson, vad är det egentligen för underlag som Försvarsmakten lämnat in till regeringen idag? Det är en viktig pusselbit i den fortsatta processen mot ett nytt försvarsbeslut nästa år utifrån den rapport som försvarsberedningen la i maj månad och därmed också ett första faktasteg i den processen som ska leda mot proposition till våren. Vilka är de viktigaste slutsatserna? Jag skulle egentligen vilja ge tre övergripande och avgörande slutsatser. För det första så är säkerhetslägets utveckling negativ. Vi får ett svårare och mer oförutsägbart läge. Det påverkar Sverige och det måste få påverka Sveriges försvarsmakt och dess utveckling. Den andra delen och som har varit fokus för oss i hela arbetet det är att vi höjer den operativa effekten i alla stridskraftslag. Samtidigt som vi kan konstatera att vi når inte den nivån som försvarsberedningen gav uttryck för. Och därmed är också slutsatsen att den operativa effekten totalt sett är för låg. Både i försvarsbeslutsperioden men också bortom densamma. Men vad innebär det då på rent svenska? Ja, att pengarna räcker inte till den ambition som vår försvarsberedning har givit uttryck för. Och vad får det för konsekvenser i sin tur då för Försvarsmaktens personal? För den enskilde så får det ingen konsekvens alls utan personalen ska fortsätta att fokusera på att leverera kvalitet varenda dag i sin verksamhet. Det är insats såväl som utbildning på samma fina sätt som de har gjort i år. Oavsett om det har varit skarp insats i brand eller för den skull insatser hemma eller borta. Och då kommer de också parallellt med det att uppleva, tror jag, en intensiv debatt. Och där ska vi delta allihopa som de experter vi är utifrån den grund som Försvarsmakten står på. Har du något S i rockärmen att skaka fram om nu riksdag och regering fattar beslut om att tilldela Försvarsmakten ytterligare medel? Inom ramen för det underlag som Försvarsmakten har lämnat har vi också utifrån operativ värdering givit förslag på fem steg för att komma närmare den operativa förmåga som beredningen gav uttryck för. Och jag förutsätter att i den fortsatta dialogen så kommer vi att utgå från de förslagen. Så det får väl utgöra våra S i så fall.